Nils-Erik Johansson, 3-0 idag mot Falkenberg. Vad är känslorna så här efter matchen? Det känns ju bra. En ganska tydlig revansch mot dem. Vi gjorde en bra match, absolut, i värmen där ute. Du var inte med borta mot Falkenberg, men vad kunde du uppfatta det du såg på tv? Att vi var det bättre laget. Det är klart det stack iväg i slutet. De var duktiga på omställningar, och det satte vi stopp totalt för dem idag, tycker jag, att de inte fick chansen att kontra mot oss. Så det var en väl kontrollerad match. Självklart kanske vi skulle gjort lite mer mål i första med det övertaget vi hade. Men med tanke på att 2-0 kom ganska tidigt, så tyckte jag att vi hade ett ganska bra grepp på matchen. Framförallt så tyckte jag det var länge sedan det var så långa och många anfall som det var i första halvlek. Hur lyckades ni med det, så att säga? Bra fart på bollen, bra rörelse. Sen är vi jäkligt skickliga, många, många duktiga spelare. Ja, det är väl framförallt där. Siktade du på Lorentzon vid bortre stolpen? Det såg ut som att han var helt bortglömd. Nej, jag hade ingen aning om att han var där faktiskt. Jag hoppas på att någon ska dyka upp, och Lorentzon är verkligen gubben i lådan, så det gör han jättebra. Det var trots allt en del målchanser, och Andreas sa det att inte förvånande att Falkenberg skapar. Vad var deras styrkor då som ni var tvungna att ta stopp för? Nej, det är omställningarna. De har några kvicka yttrar som är duktiga på att driva boll. Får man stopp på det, att de inte lyckas få springa absolut med bollen, att vi jagar kapp bakifrån mittfältet och även vi kliver backarna, så får vi stopp på det. Tycker vi gör bra. De ändrar lite system och spelar 4-5-1 och andra, så de får lite mera boll på mitten. Men jag tycker att vi spelar smart, vi vilar och ligger rätt. Det är klart det har varit lite tungt i slutet, och vi kanske skulle ha kontrollerat matchen med lite längre bollinnehav i slutet. Men det blir så när det blir lite byten också. Det här med att det blev match då... Det här med att det blev match då dagen efter, så att säga, hur laddar man om mentalt för det? Jag vet inte, jag var skitsur om jag ska vara ärlig. Så jag var mest förbannad och på hela dagen och hela upplägget. Så... jag vet inte, det var ingen bra dag alls för mig att ladda om. Jag har mina rutiner när det är matchdag, och jag har ingen lust att göra två dagar i rad faktiskt. Så det var pissjobbigt. För er som spelade 90 också, det är ju en återhämtningsdag mindre, och med allt vad det betyder, var det någonting man tänkte på i andra? Nej, det gjorde man inte, utan man tänkte på att det skulle kunna kontrollera lite bättre. Men vi har tillräckligt med tid nu, och det är klart, det är bara att vila. Vi åker ganska sent imorgon, så det är bara att vila upp sig, dricka och äta rätt. Så det ska inte vara något problem.